Vad går gränserna? Så korta tid. Men det kan bli Vad sa hon? Hörde inte. Hon håller nog upp. Ja, okay. Eller? 9, tyckte han sa. Han sa 9. Mm. Ja, 9. Mm. Men ville mo. Så ja. Men du ska ta med fan. Det brukar vara så. Någonstans ser jag inte så att man tränar. Hörde hon att jag sa till henne där? Skärpte hon till sig lite? Ja, det kan jag göra. Men just det här att man känner liksom att man står där och träna inte vet. Ja. Alltså, om du tror upp, det spelar inte. Sänk i kroppen. Ja, backa in med bakten. Men vi är ensamma på E-parten utan djur, utan hund. Inga hakar. Vi vill inte så. Ja, nog för att hon var lite ofokuserad i början. Mm. Alltså jag vet inte, jag tänkte inte på det. Jag tittar på det. Ja, och jag filmar och då blir man också så off liksom. Det blir ett första pris idag också. Stanna innan nästa. Ibland vågar inte ens gå fram. Ja, tycker hon. Men just i hettan så är det fräckt. Men nu... Oj, så satt hon sig innan. 8. Yes. Nu är det bara apporteringen och hoppet kvar. Det här är ett första pris. Absolut. De här momenten kan det inte hända så mycket. Säger jag. Vet du. Kom igen, ta den. Nej men Vilma. Nej. Och så säger jag de här momenten. Fel apport.
Nej, men Lund. Men hon har fått rätt höga. På apporteringen är det bara 2 i koefficient, så det blir nog ett första pris i alla fall. Fixar hon hoppet så är det ett första pris i alla fall. Men visst är det 2 eller 1 bara på? Ja, men då så. Det är inga, det blir bara 8 poäng bort. Jag har ingen aning. Jo, nej, men det är inga problem. Kör hon det här snyggt så... Oj! Det är ett första pris. Ja, 9. Betyg helhet, 9. 7. Va? Dumdumma. Ja, det var jättebra.